Om du nu lägger ut till exempel Luthers tidslinje där, så föds ju han 1483. Han börjar skolan i Eisenbach 1498. Och som 18-19-åring börjar han studera juridik, för tanken. Jaha, 1501 börjar, efter Kristus börjar han studera juridik i Erfurt. Därför att hans, Luthers far alltså, han var ju affärsman, och det var ju liksom drömmen för pappa. Det var ju att, att hans son skulle bli en framgångsrik advokat eller affärsman på något sätt. Men 1505 så är ju Luther med om någonting dramatiskt när han är på vandring. Och blixten slår ner precis jämte honom i Stottenheim. Varvid Luther får sådan gudsfruktan så att han lovar Gud att han nu ska bli munk. Och 1508... nu minns jag inte om han innan dess skrev in sig som en novis för att bli munk. Men faktum är att han vid den här tiden så levde han som en munk med ett fattigdomsideal. Du fick inte äga något, du fick sova på golvet eller på några brädor. Du hade bara en dräkt att gå i, och du levde på att gå och tigga utav folk. Du skulle vara så fattig och hungrig som du bara kunde. Då var du väldigt helig i den katolska munkordens åsyn. Men 1508 började han studera vid universitetet i Wittenberg. Och så småningom så började han ju få sina ögon öppnade för evangeliet. Också genom en själavårdare som, jag tror han heter Spalantin, som visar på nåden i Kristus. Men varför står det att 1510 vandrar Luther till Rom? Jo, han får ett uppdrag av katolska kyrkan, och han besöker alltså Rom, och där öppnas hans ögon inför vad i hela världen är det som pågår i den katolska kyrkan. För i Rom så får han sina ögon öppnade för vilket sjökoväsen den romersk-katolska kyrkan hade blivit. När han ser hur både biskopar och munkar och präster lever i hår med prostituerade. Hur de lever i endast ett syfte, det är att själva bli rika och tjäna pengar på detta. Och hur det vanliga folket utnyttjas. Hur man säljer avlat och så vidare. Och detta får ju Luther till att när han kommer tillbaka än ivrigare börja studera inte minst Galaterbrevet och Romarbrevet. Och han börjar nu predika och undervisa och samla skaror med studenter vid sina fötter, som nu får höra plötsligt ett evangelium predikas där Jesus, att man blir frälst genom nåd, inte genom gärningar. Men så kommer det till denna punkten när han till slut bestämmer sig för att gå till rätta med detta med avlaten. Och avlat, för att säga vad det är för något, det finns nämligen fortfarande i den romersk-katolska kyrkan. Det är någonting som vi inte tror på som kristna. Och avlat var det att helt enkelt man behövde pengar till att bygga Petruskyrkan i Rom. Och nu började man tänka så här att kan vi inte på något sätt hitta en möjlighet att få in pengar.
Låt mig säga så här. Här har du de olika så kallade helgonen i katolska kyrkan. Människor som hade ansetts leva så heligt inför Gud att de liksom var ett föredöme, och man började inte bara ha dem som föredöme, man började också vädja till de här olika helgonen att de liksom skulle be för oss i himlen. Men det var det ena. Det andra var att de här människorna, ta till exempel vårt helgon heliga Birgitta, att hon hade levt så heligt så att hon inte bara uppfyllde himmelens krav på att kunna komma in i himlen, utan hon hade levt mera heligt, så att dessa helgons liv utgjorde till slut som en skatt som hade samlats i den romersk-katolska kyrkan. Det låter ju inte klokt. Men här hade heliga Birgitta ett överflöd av goda gärningar som la sig som en skatt på hög i den katolska kyrkan. Det bara växte och växte och växte. Och vad ska vi göra med denna påhittade heliga skatt och rättfärdighet? Jo, då kom de på. Vi säljer det här till folket. Vi låter inbilla dem att... ja, att en människa som befinner sig i skärselden, jag har ett ljus här, de befinner sig i skärselden som också är en katolsk villolära, att de befinner sig där i flera år, tusende av år. Om vi nu tar lite av den här skatten och så säljer vi den till de här som bor här i Wittenberg eller Rom, eller, och säger att om du betalar en viss summa här till katolska kyrkan, så lovar vi att de här kommer få bli befriade från skärselden ett antal tusen år. Och så hade de ju berömda såna här predikanter som åkte rum och propagerade för att sälja avlat till folket. Och vad gjorde folk som var livrädda för Gud? De var livrädda för skärselden och helvetet. Och de tog sina sista slantar och köpte en avlat av de här dominikanska munkarna som åkte ut och sålde detta. Och så tänkte de, nu har jag köpt lös min farfar ifrån skärselden. Äntligen kan han komma loss. Och så fick då romersk-katolska kyrkan, istället för denna inbillade avlat, denna inbillade skatt av goda gärningar som de hade på hög, så istället fick de omvandla till guld och klingande silver, så de kunde fortsätta och bygga sina stora kyrkor och bygga sina stora världsliga riken. Och detta var det som egentligen var huvudbudskapet när den 31 oktober 1517 Luther spikar upp sina 95 teser på kyrkporten i Wittenberg. Och detta var någonting som folk givetvis äntligen, de sa äntligen, detta förfärliga som vi känner inte igen och sådär. Och nu hade Luther att stå till svars för detta. För det blir ju givetvis rabalder utan dess like. Och han kallas nu till att försvara sig mot kättaranklagelser i Augsburg. 1518 efter Kristus. Och vad händer? Han har ju då blivit lovad att få fri lejd till den här rättegången. För det var en riktig rättegång med massor med biskopar och präster och rådsherrar och katolska ämbetsmän.
Och han får då försvara sig emot anklagelserna. Och vad säger Luther gång på gång? Han säger, jag ödmjukar mig direkt om ni kan med Nya testamentet och Gamla testamentet överbevisa mig om att jag har fel. Vilket de givetvis inte kan. Men som jag minns så gick det till på det här sättet att när Luther skulle ta sig tillbaka till Wittenberg från Augsburg så kommer ett gäng ryttare och helt enkelt kastar en huva över honom och helt enkelt kidnappar Luther och för honom till ett annat slott som ägs av en rik man som jag tror han heter Fredrik och som var en politiker som anser att detta Luther måste ändå beskyddas. Därför så här får man inte behandla en troende man. Och han tar honom i förvar. Och ingen vet vad Luther är. Men han sitter på det här slottet i Wartburg. Och vad gör han där? Han sitter där och översätter Nya testamentet till tyska. Och 1520 efter Kristus så blir alltså Luther exkommunicerad av den romersk-katolska kyrkan. Han blir helt enkelt utsatt så att vem som helst har tillåtelse att göra vad de vill med Luther. De får mörda honom eller vad som helst. Det kallas man får en bannbulla. Och vad gör Luther? Han bränner denna bannbulla. Och talar om att den betyder ingenting i Guds rike. Utan 1521 där så är han ju exkommunicerad. Och sen så går ju Luthers liv vidare. Hur reformationen sprider sig. Och vi återkommer till detta en del. Men 1500, jag fick inte rum med mer saker på den här tidslinjen. Mer än att 1521. 1521 så utmanar Luther alla de romersk-katolska klostren och säger till dem att ni ska inte leva på det där sättet utan ni självklart ni män ska gifta er med kvinnor och ni kvinnor ska gifta er med män. Och den ena nunnan efter den andra rymmer från klostren och finner en före detta munk eller någonting och gifter sig. Och Luther själv, han har stort inflytande i detta och för samman människor. Men så var det en fantastisk kvinna som hette Katarina från Bora som han inte lyckades få bortgift. Och då till slut så gifte han sig själv med henne. Och det står om henne och många andra kvinnor i den här boken. Kvinna, lurad kvinna, vad är det du har gjort? Och den tredje delen av från reformationen från 1500-talet och framåt. Så får du läsa om fantastiska kvinnor. Hur de har tjänat Gud. Du har då Katarina från Bora. Du har Calvins hustru Idilette. Du har Jonathan Edwards fru Sara. Du har John Wesleys fru Mary. Du har Charles Finneys fru Lydia. Du har Katarina Booth och så vidare och så vidare. Mängder med kvinnor här. Som du kan läsa om deras liv och hur de tjänade Gud och hur de utövade Guds rike och spred evangelium på det sätt som de fann vara rätt och så vidare. Och i övrigt så är det här en fantastisk bok där första avdelningen är ett nödrop för Sverige. Och
Den andra avdelningen handlar om skapelseordningens 7 grundpelare. Och den tredje avdelningen är då om dessa kvinnor. Så skaffa den boken, den är som en uppslagsbok i frihet för både kvinnor och män. Och utifrån Guds ord. Vi har ju också min bok, Morsan har stuckit, som är min biografi. Handlar om mitt liv innan jag blev frälst. Hur det ledde, hur jag blev ledd av Guds ande till att söka Gud. Och så småningom blev befriad ifrån djävulens grepp. Blev frälst, född på nytt. Och livet något vidare därifrån. Du har också boken Homosexualitet är synd. Det finns ingen liknande bok på svenska att få tag i. Den här trycktes redan 2005. Vi har några exemplar kvar. Men det är ju hur Maria gick igenom hela Nya testamentet och Gamla testamentet. Vad Bibeln säger om homosexualitet. Den innehåller också dess historia i Sverige från 1944 och framåt. Du har också olika vittnesbörd om människor som blivit befriade från homosexualitet. Skaffa de här böckerna, hör av dig. Vi har några exemplar kvar av varje och säljer dem gärna till dig.